Valle, berätta om gårdagens match. Jag tycker vi kom ut bra första. Sen andra, tredje tappade vi lite av vårt egna spel och släppte in dem i matchen. Ja, så det var surt att förlora. Du stod ändå för ett mål, ett efterlängtat sådant. Berätta om det målet. Jag försöker sticka och så får jag en bra pass av Axel. Så jag fick ett friläge, så var det bara hänga dit. Hur känns det att äntligen få med sig ett mål? Nej, det var skönt. Vi har haft lite tungt på slutet, men det betyder inte så mycket när jag ändå förlorar i slutändan. Imorgon är det match mot Oskarshamn. Vad har du att säga om den matchen? Vi ska göra ett bra jobb i 60 minuter och se till att vinna. Det behöver vi. Vad ska laget ta med sig från gårdagens match tills imorgon? Det är väl lite mer bättre strukturerat än vad vi har haft de senaste matcherna. Men inte så mycket mer än det. Tack så mycket och stort lycka till imorgon. Tack.